Ach, den här Ostmackern är so gut. Ihr wisst, der ist guter Ost. Ja, trodde der war Grevé. Wie hat öpp Grevé? Der Ender so viel Squai holen. Wie weht ihr, man checker dumm? Du denkst aber, man checker. Wir reden an checker det. Aha, hat du probat checker? Komm, ihr Boga. In der Rennfahrt. Wie ist der Quart oder Press? Skoll du denn der Beste? Mach schnell. Stopp. Wir springen davon, weil ihr Mut, mutiger Bundes mit der Rechen. Unser Högerfell. Unser Jojo. Du hast Obildad. Retret, Röseibel. Mach schnell. Guten Abend, Herr von Müsling. Hörst du den Deal? Nu ligger du rese till, herr Katzen. Det är Jari von Müsling, den berömde monsterjägaren. Mach schnell. Du kommer inte undan det här, herr Katzen. Ja, man Müsling fångar alltid monstren. Varför dröjer det så länge? Var är mina möss? Jag vill ha min frukost. Jag kanske är död, men jag börjar tappa tålamodet. Ah, vilken gullig gulasch. Bra gjort, min djävulske lilla vän. Har ni möss någon sista önskan innan jag slukar er? Jag är för ung för att dö. Ja, och jag för hungrig. Jag med, jag önskar jag fick en sista macka. Herr von Müsling, du räddar våra mackor. Tack och lov för det ändå. Varsågoda, njut av mackorna. Men skynda på, jag är jättehungrig. Ah, den smakar utsökt. Lite ost. Och den mumsiga vitlöksbröden. Vitlöksbröd? Åh ja, vi har alltid bra mackor med det vitlöksbröd. Ja, och 6 mackor. Det är problemet med dem vitlöksbröd. Alltid med dem rap. Jag vet, jag med. Dumma kattdjur, det enda som kan skada mig, det tar du med dig till mig. Kom tillbaka, din klumpiga klant. Din kloppare, din jubelåsna. Din dumkopp, jag ska. Ah, jag tar hand om dig senare. Var så god, herr Katzen. Nu är det din tur. Ja, gör ditt poff och försvinn in i solljuset. Det är vampyrregeln. Fast inte om det inte är någon riktig vampyr alltså. Men det skulle vara knasigt. Är du ingen riktig vampyr?